Spelet klickade inte riktigt förra helgen mot Valkersborg, men Burås har ändå två raka segrar i ryggen inför hemmamötet mot Partille. Inför matchen har vi träffat en av klubbens trotjänare med rötter innebandymäckat Nossebro. Det här är säsongens tredje omgångens profil med Henrik Andersson. Ja, tjena! Vi är här med ett nytt avsnitt av Omgångens profil. Sitter med Henrik Andersson, kapten senast. Kan man säga att du avgjorde matchen senast? Fin pass. Ja, det är väl att säga. Men jag punkterade mig i alla fall. Sista målet är uppen kassade. Ingen toppinsats annars direkt. Vad känner du att du behöver förbättra för att kunna förlänga segersviten? Först och främst är det väl fokus innan match. Och komma förberedda till match. Det är ett vanligt Burås-problem, tyvärr, med de här fredagsmatcherna. Annars tycker jag att vi kommer igång i alla fall i tredje perioden och ser det helt okej ut. Så att, nej, det är bara upp på tå igen. Du är en av dem i laget med mest rutin. Men det är egentligen inte bara rutin du rullar med dig av. Det går också lite snack om att du har en av kanske centrala Göteborgs bästa citrusodlingar. Har du några direkta tips om någon vill så här börja odla själv på så hemma? Mycket kärlek och omsorg. Det är det. Och ja, sol. Inga genvägar? Nej, inga genvägar. En bra leverantör är ett plus också såklart. Men ja, vårdar dem väl. Ja. Partille på söndag. Vad var du för känsla för matchen? Dålig koll på Partille, ska jag säga. Det var några år sedan vi hade dem i serien nu. Vi har hört att det är många duktiga juniorer. Så att ja, det gäller också med från start. Det kommer nog undan, tror jag. Utnyttja vår fysik och rutin. Kameran rullar. Ja, vågar du på någon gissning? Vad tror du om något resultat? Ja, jag tror vi vinner. Den inställningen har vi varje match. Vad det kan bli. Ganska målsnål, tror jag. För att vara innebandy kanske 5-3, tror jag. Gångbart. Låter grymt. Då tackar vi för denna veckan. Nästa vecka väntar Pixbo. Och då kan vi utlova en omgångsprofil med en av våra nyaste Burås-stjärnor. Tack för oss. Det är faktiskt